Hallå du. Hallå ja. Där du där grilla idag? Amen. Har du inget förtält eller? Har inte du någon grill? Nu har du hört att det finns en femstjärnig plats ledig på Björstorpcampingen. En plats ledig vid en damm. Det där har jag jävla inte hört. Fan vet hur länge den är ledig. Nej, men det känns som jag ska kunna räkna dig. Jag med. Vi får väl se. Piss-Opel! Ja, hallå. Hej, du, jag behöver jävla din hjälp. Jag har lite problem med bagageluckan här. Ja, nu då? Det går inte att stänga och öppna den. Jaså? Är den lite slapp? Ja, tar du musik. Du behöver nog byta gasfjäder. Gasfjäder? Ja, du behöver en sån här Stabilus gasfjäder. CSD2252, 2-sidig med fjäderkraft på 320 Newton och en slaglängd på 231 mm. Det är det du behöver. Varför har du tagit en sån då? Ja, men det vet du väl. På Autodoc. Autodoc? Ja, Autodoc. En av världens största onlinehandel för bildelar. Snabbt, billigt och kostnadseffektivt. Autodoc. Er doktor för das Auto. Snart bli färdiga. Någon vända till kanske. Eller är det tur och tur med Jonis på dessa? Satan gjort det hade varit. Det är det väl röda inuti kanske. Men vad i helvete? Jag är nu i bilen!
Ja, det gick inte så bra det där. Nej. Det kan man väl inte säga det. Ja, han gick först och fick denna platsen. Ja, och jag blev av med allting. Både bil och husvagn och förtel. Varför kör du med en docka i sätet? Jag är istället reserat mig, så jag kan inte få några idioms. Tyvärr. Nej. Eller de har ju klippt kodarna på mig. Ta din kod igen. För besvär. Nej, vi är fan. Som är knappt färdig. Du får ha ett lycka till och få den här platsen nästa gång. Ja, tack så mycket. Amen.